Ja, men ROEC är ju en ekonomisk förening som är många medlemmar. Vi bedriver samhällsservice och landsbygdsutveckling. Det är väl våra huvudmål. Men för att konkretisera vad det är specifikt vi gör så är det allt ifrån att vara vaktmästare på den kommunala skolan till att bemanna återvinningscentralen som kommunen äger och flera sådana uppdrag. För att skapa en bättre livsplats här i Gunnarsbyområdet så jobbar vi väldigt nära samarbete med Bodens kommun. Men vi gör det också tillsammans med bygdens företagare, föreningar och människorna i bygden, alltså ROEC:s medlemmar. Plus att vi naturligtvis är väldigt kreativa med nya lösningar. Ja, precis. Mm. Och ibland så är det ju lösningar som inte är så enkla att genomföra för en kommun eller en annan offentlig myndighet. Men lösningar som har stor betydelse för bygden. Jag tänker framförallt på smarta lokala transportlösningar, den bussen som vi nu köpte in och möjliggör att elever från närliggande kommun kan gå på vår fantastiska skola här i bygden. Alltså skolan för en bygd, det är alltså jätteviktigt att ha en skola. Har man inte skola, då har man, ja, man har väldigt lite att erbjuda. Men för att få en skola, då måste man ha folk. Och då måste man ha bostäder. Folk vill flytta in hit och vi vill gärna ta emot nya människor. Men det måste ha någonstans att bo. Ja, men våra framgångsfaktorer skulle jag nog säga är att vi, människorna i bygden, samverkan mellan företag, mellan kommunen men också en öppenhet. Ja, men då kommer de här kreativa lösningarna. Så vi har bestämt oss för att aldrig någonsin ge upp i någon enda fråga. Får vi ett tvärstopp i en fråga så då hittar vi en ny väg att gå, nya lösningar, nya samarbetspartner. Vi pratar med folk, vi har öppna möten, vi jobbar med människorna för att ta oss framåt. Ingenting är omöjligt här. Man får bara göra det på lite olika sätt. Att ha fått det här priset känns fantastiskt kul. Det är också ett kvitto på allt fantastiska bra vi gör här. Men jag tror framförallt att det betyder mycket för hela bygden. För det här är bygdens pris och alla människor i hela bygden. Wow, känns så kul! Drömbilden om 10 år, då har vi tillskapat fler bostäder. Minst 30 nya bostäder, både hyresrätter, villor men också de obebodda fastigheterna. Där ser vi att det lyser igen. Men också att skolan blomstrar och den är full med barn ännu mer än vad det är idag. Det kommer att vara livat här. Och ännu mer livat. Det kommer också vara det här man vill bo. Jo, precis.